Det här är en vanlig syn på en katt som kommer in till katthemmet. Det är övervägande äldre hankatter. 100% procent är okastrerade. I princip alla som vi får in har den här munstatusen. Frakturerade hörntänder. Väldigt sällan tandsten utan skador på tänderna på grund av trauma som gått obehandlat under väldigt lång tid. Han har väldigt många tovor på ryggen trots att han är korthårig och det beror säkerligen på att han är för stel för att kunna putsa sig. Men också att smärtan från munnen är säkert också en stor bidragande faktor. Han är sliten och smutsig behöver ju vila upp sig och äta upp sig och återhämta sig. Kastrerad måste han bli. Vaccinerad avmaskad, idmärkt. Och naturligtvis plocka bort de tänder som är trasiga. Det är några veckors återhämtning, både för kropp och själ. Sen när han är redo så är ju tanken att han ska få ett nytt hem. Så fortsättning följer.